What? Måste jag stänga? Ja, du måste stänga. Jag tänker så här. Innan man delar med sig så måste man ta för sig. Visst, jag tror det är ett ordspråk som går så där. Jag tror. Jag vet inte, men jag tror. Och så skjuter vi ett skott den här kvällen för kärleken. För kärleken! Ja! Oh. Nej, men gud! Säg inget. Det måste... Det var inte meningen. Jag vet inte. Nej, men gud. Jag har samlat alla. Nej, säg inget. Nu kommer det. Här. That's a girl. Behöver. Hur många prillar behöver? That's a girl. Alltså det är 17 prillar inne. Ja, vi lägger det. Håll bort dem och så fall då. Wow. Fan så. Är det för... Ja, tror jag. Ta det ni vill ha. Alla gäster är välkomna. Nej, och till tårtan. Ligger resten av tårtan i uppdragsrummet? Men det var typ så här hög. Hur fan ska jag... Tappade du allt i uppdragsrummet? Och de kallar Tanja till uppdragsrummet. Nej, jag varför tog de mig? Varför tog de mig? Jo, för att du skulle fejla så som du gjorde. Och de lyckades med deras uppdrag. Gå till uppdragsrummet! Gå och kolla! Den ligger där på golvet! Kolla! Emily skrattar! Vad roligt! Nej, alltså jag måste se detta. Jag måste se hur stor den var. Nej! Oh. Jag kommer bara äta. Jag tappar hjälp. Nej, min bröllopstårta. Här. Fanny, ja. Varför tog hon inte på hela så här i frågan? Varför tog hon inte så här då? Ja, men alltså... Nej. Wow. Vad är det? Vilken smak var på den? Ta en till bara. Mm. Okej. Okay. Det är prinsesstårta. Det var smak också. Okay. Tack, är vi gifta nu? Mm. Yeah. Det är gott. Oh, det är riktigt. Den var ganska god faktiskt, även om det inte var med choklad. Alltså, fattar ni hur fin den var säkert? Det är ingen bra tema om man käkar den ute liksom. Kolla, jag älskar att det är liksom on the way. Det där. Vad är detta? Vad är detta? Det var ljus. Nej men gud. Nej men. Min brorgummen. Vänta. Jag hittar brorgummen. Ja. I slick up Maggie med Tanja. I couldn't make it. Nej, när Tanja gick in såg jag att vår Tanja är så kul. Att du tappar den eller att du kommer ut med. Faktiskt. Det roliga är att du tappar inte inne. Vad är för datum idag? Du var några gånger längs vägen. Tanja! Utanför dörren också. Tanja! Tanja! Fånga! Inte på soffan. Inte på soffan. Utsidan. Det är du, Tanja. Maggie. Oh, Tanja ficka och Mergen ficka. Tanja ficka och Mergen ficka. Mergen, har du sett dig själv? Hörs som fan att Tanja ska hitta feka efternamn. Liksom. Att du är en fest.